Hej, välkommen till oss på Pölle Sport. Vi tänkte visa ett litet urval av skidor som vi tycker är ett väldigt säkert köp för att åka Vasaloppet med. Vi tänkte visa en skida som heter Salomon Equip 8 som vi tycker är ett otroligt bra val om man vill ha ute efter en något billigare skida. Den ligger på 1795 för en lös skida, 2795 i paket, ett frånpris där då. Väldigt fina spannkurvor vi sett både förra säsongen och den här säsongen. Vi är otroligt nöjda med den. Jobbar med ett något enklare belag men är fullt duglig för att åka ett Vasalopp med. Vill man komma upp lite i kvalitet vad gäller både belag och vikt på skidor så har vi en skida som heter Fischer RCR. Den ser ut så här i år, det är en svart design. Tidigare år så har den varit gul. Tittar man på de gula skidorna så har det varit rätt mycket problem med dem. Man har kommit med en ny skida nu med betydligt bättre spannkurva än vad det varit tidigare. Den här kommer säljas otroligt bra. Det är vi helt övertygade om. Samma belag som du har på Fischers toppskidor, RCS och RCS Carbon Light. Vi kommer ha den här i paket från 39,95. Stark köplåg på den. Vi har en skida som heter Madsus Hypersonic. Det är en riktigt bra skida. Är ni åkare som ni vet när vi blir trötta eller har inte en bra teknik så är det här skidan för er. Väldigt lätt att skida. Samma belag som toppskidan Nonosonic. Och just det här när vi pratar spann på Madsus så är det väl deras starka sidor. Att de är väldigt jämna, flacka och lätt att få fäste. När man väl trycker till skidan så får man fäste. Hela spannzonen går ner mot backen direkt då. Också ett paket från 39,95. Skidan lös ligger på 25,95 i år. Vi har även en klippskida som heter Atomic World Cup Classic. En fjolårsdesignskida. Här är det en kanonskida. Det är en skida som fortsatt går i världscup. Toppbelag. En toppkärna så du har en vikt under ett kilo. Riktigt bra. Vi säljer den här lös för 27,95. I paket så ligger den på 39,95. Vill ni ha en riktigt bra skida, köp Atomic World Cup. Bland det bästa som finns och det vi har laddat på otroligt mycket med i år är Fischer RCS. Som vi brukar säga, kingarnas kingskida, det är det fortsatt. I år, ny design, svart design gäller på Fischer. Man hade lite problem förra året med långa och hitta långa spannzoner på den. I år har man gjort om spannzonerna. De ser betydligt bättre ut. Lättare att hitta hårdare skidor och även längre zoner på spannen. Troligt fint belag på Fischer-skidorna. De jobbar med en spannkurva som heter 812. Man kallar den även för fyrkantspann. Väldigt lätt att få till ett bra glid. Är ni ute efter en riktigt snabb skida så ska ni köpa Fischer RCS. Vi har även satsat väldigt hårt i år på skate. Jag tänkte visa två stycken skate-modeller. Dels en Madsus-skida, en Hypersonic. Madsus Hypersonic jobbar med en low tip så att man ska få en väldigt lätt rörelse i sidled så som man åker skate. Jättefin skida, mjuk och följsam, fungerar för de flesta. Den ligger på 25,95. Vi har även en Atomic-skida, en World Cup Skate. Jättefin skida, toppbelag, toppkärna med fjolårsdesign, 27,95. Starkt köplåg på den här. Fungerar fortfarande i världscup. Ha det så bra så länge!